jävlarna. Och där är bollen. Och nu satsar vi. Sådär. Åh, jättebra. Hela vägen runt. Så, åh, häng med då. Alltså, körde jag sådana länge sedan. Och så duktig du är. Och så vänder vi. Så vänder vi. Bra, Bruno. Åh, vilket tröck. Nu är du duktig. Ja, det kan du vända själv, ja. Och så vänder vi. Nej, nu tar vi en paus då.